spelar med en trebacklinje. Det är inte alla lag som har det, men där spelarna gör det väldigt bra. Douglas, Sabiumba och inte riktigt perfekt, så att det ledde till att Kadura fick problem. Nu då, Guevara. Och bra passat! Edlund igen. Tappar bollen. Edlund får se upp här. Här kommer det gula kort. Här då. Finns det möjligheter för Landskrona kanske? Ja, fin insats av Guevara återigen. Han är så otroligt kvick i... Gott samarbete där på högerkanten. Och den där passningen är väldigt bra. Asari skjuter den här gången utanför. Ja, Guevara gör det där elegant. Inspelet! En bra boll. Kom Norgigovic i slut. Ett toppande täckt av Melke Jonsson. Här är Guevara. Bra fart på Guevara. En kull och få frispark. Här kommer Guevara igen. Tar sig runt på kanten. Inlägget är också bra! Guevara. Guevara. Sätter fart. Guevara. Inlägget kommer här. Och sen går den till Widell. Guevara vill ha bollen på kanten, får den också. Här kommer Guevara. Spelar bollen, sätter den bakåt. Här kommer skottet! Straffområde. Jonsson vinner bollen. Kan lyfta den fram till Guevara. Det är en bra boll. Här kommer Guevara. Inspelet! Är så nära att... Får in bollen till Asare. Asare ut mot Guevara. Det är ett bra läge nu för Camille Guevara som provar med skott. Bra räddning också utav... Målvakten Marcus Fröjd. Sant läge nu. Widell har med sig Guevara som kommer loss på kanten. Ska se om han vågar utmana igen. Guevara har ju varit pigg på det. Gör det! Och det är riktigt bra. Och här kommer Dahlqvist! Ledning på något vis. Här kommer Guevara. Sätter full fart in i straffområdet. Spelar bollen snett in och bakåt till Asare. Här kommer Guevara. Guevara mot Widell. Widell och ny hörna. Har han bollen med handen? Ja, försöker mena på att han trodde det var avblåst. Det var det inte. Lukas Sunesson.